Domen i Tove-fallet har nu kommit. Hovrätten har sagt sitt. 19-åriga Maja Hellman frias för mordet på 21-åriga Tove i Vetlanda. Hon döms istället för grovt gravfridsbrott till 1,5 års fängelse. 20-åriga Johanna Jansson döms för mordet på Tove och får tidsbestämt straff på 16 år. Hovrättens motivering är följande. Till skillnad från tingsrätten har hovrätten kommit fram till att de uppgifter som Johanna Jansson lämnat angående Maja Hellmans delaktighet i Toves dödsfall inte är tillräckliga för att det ska vara ställt utom rimligt tvivel att Maja Hellman har gjort det som åklagaren påstått, står det i domen.